Tjena morse allesammans! Idag så tänker jag göra en till squishy. Och den här videon är egentligen väldigt lik min tidigare, när jag också gjorde en squishy. Men när min mamma föreslog att jag skulle göra en vänskapssquishy så kunde jag verkligen inte låta bli att testa det också. Och en vänskapssquishy är alltså en squishy i två bitar som man kan dela med en kompis. Till detta pyssel så använde jag memory-skum igen och jag klippte av två stycken bitar från min kudde som jag köpt på Jysk. Du får jättegärna berätta bland kommentarerna om du också vill se när jag gör en squishy med en vanlig tvättsvamp istället för med memory-skum. Sen behöver vi också textilfärg och jag köpte min färg på Panduro. Jag ville göra min vänskaps-squishy som ett hjärta i två delar. Och för att få hjärtat helt jämnt så valde jag att skriva ut ett från datorn. Och sen drog jag ett böjt streck över hjärtat och klippte ut de två delarna. Vi behöver också en penna, en sax och en pensel. Jag började med att rita av de två mallarna på varsin skumbit. Och sen var det dags att klippa ut memory-skummet som två hjärthalvor. Det kanske verkar lite märkligt att jag inte först gjorde ett helt hjärta av memory-skum och sen klippte det på mitten. Men det beror på att det är ganska svårt att klippa i skummet och jag hade inte kunnat fått en sån här fin och rundad kant emellan hjärthalvorna om jag hade gjort på det sättet. För att få ett sånt bra resultat som möjligt när du klipper efter ditt mönster så är det viktigt att försöka klippa försiktigt och bara klippa bort små bitar åt gången. Annars kan det lätt bli fel och man kan råka få fula jack i sin squishy. När jag var klar med de båda bitarna av hjärtat så började jag måla delarna med den röda textilfärgen. Och det blir lättast om man liksom försöker dutta dit färgen. Eftersom jag igen har valt en textilfärg som egentligen ska strykas för att fixeras så blåste jag också den här gången min färg torr med en hårtork. Jag hoppas du gillade videon och så ses vi på fredag med mer pyssel. Och då kommer jag göra ett pennfodral. Hej då!